Mina föräldrar, Anna och Joakim, var gamla när de fick mig. Och när jag var 3 år blev jag utvald till tempeljungfru i Jerusalem. Precis som min mamma, Anna, hade jag läshuvud och jag älskade att läsa. När jag var 10 ansågs jag vara fullärd och blev tvungen att lämna templet, för nu var jag giftas vuxen. Först vägrade jag att gifta mig. Jag var trotsig och självständig. Men när översteprästen valt ut en äldre änkeman åt mig, gav jag med mig. Josef, som han hette, begärde inget av mig och accepterade senare till och med att jag blivit gravid genom en helig ande. Så här gick det till. En dag när jag satt och studerade kom en ängel in i mitt rum. Han sa till mig att jag skulle föda en son och att jag skulle ge honom namnet Jesus. Jag blev rädd såklart och frågade ängeln hur det skulle ske eftersom jag inte varit tillsammans med någon man. Men ängeln förklarade att en helig ande skulle komma över mig och att barnet skulle bli Guds son. Jag kunde sagt nej, men i hela mig fanns det bara ett stort ja. Så jag sa ja. Strax efter att det här hade hänt flyttade jag hem till min äldre släkting Elisabeth och bodde hos henne några månader. Elisabeth väntade också barn. Med Elisabeth kunde jag dela det som hände med min kropp. Elisabeth var en riktig vän. Bara några dagar innan jag skulle föda var jag och Josef tvungna att ta oss till hans hemstad, Betlehem, för att registrera oss för skatt. Det var inte lätt för mig, som var höggravid, att rida på en åsnas rygg. När vi äntligen kom fram kunde vi inte hitta någonstans att bo och till slut övernattade vi i halmen i ett uthus bland djur och några herdar. Där, i stallet, blev det dags för mig att föda. Jag tog av mig skorna, min mantel och min slöja och la plaggen bredvid mig. Sen tog jag fram 2 små linnen och 2 ylleplagg som jag hade haft med mig för att linda barnet i. Själva födelsen skedde på ett ögonblick och helt omärkligt medan jag bad. Barnet låg helt naket och klart skinande på marken, alldeles rent. Och moderkakan låg hel och vacker bredvid. Jag tog av navelsträngen bara genom att försiktigt ta i den. Sen lindade jag barnet i de kläder jag haft med mig. Efter 8 dagar omskar vi pojken och gav honom namnet Jesus. Och efter 40 dagar for vi till templet i Jerusalem för att tacka Gud för vår första son. I templet mötte vi en mycket gammal man som hette Simeon, som tog min son i knät och berättade att han var Messias som alla väntat på och som skulle befria folket. Men det skulle bli mycket smärtfyllt. Jag minns fortfarande hans ord till mig. Maria, också genom din själ skall det gå ett svärd. Ryktet att mitt nyfödda barn var Messias spreds till kung Herodes i Judén. Han blev orolig för sin egen ställning och befallde därför att alla pojkar i landet under 2 år skulle dödas. Vi lyckades fly och vi tog oss till Egypten. Först efter 4 år som flyktingar, när vi hört att Herodes dött, vågade vi återvända och bosatte oss då hemma i Nasaret. Min son gick tidigt sin egen väg i livet. När han bara var 12 år diskuterade han med de lärda i templet, utan min vetskap. Han frigjorde sig också successivt från mig, vilket naturligtvis kan vara svårt för varje mor som älskar sitt barn. Min son Jesus avrättades när han var 30 år. Jag gick tillsammans med honom till den plats där han skulle dödas och såg de tortyrverktyg som skulle användas. Vid första hammarslagen genom hans händer svimmade jag. När jag vaknade till sans såg jag min son uppspikad på ett kors. När han dött och togs ner från korset var han alldeles blåvit. Jag tog honom i mitt knä. Precis som han hade hängt på korset så hade jag honom i mitt knä. Han var förlamad i alla lemmar
Hans ögon var döda och blodfyllda. Hans mun kall, hans skägg tovigt, hans ansikte förlamat. De la honom på ett rent linne och jag torkade hans sårade kropp med mitt linnekläde och slöt hans ögon och hans mun. Så la de honom i graven. Hur gärna hade jag inte velat att man la mig levande i graven med honom, om det bara varit hans vilja. Sedan Jesus uppstigit till himlen flyttade jag hem till Johannes, en av min sons lärjungar. När det var dags för mig att dö, jag var 72 år gammal, samlades lärjungarna runt mig vid min dödsbädd. Då Johannes skrev ner sin starka uppenbarelse om en kvinna klädd i solen och med månen under sina fötter och en krans av 12 stjärnor på sitt huvud, så var det mig han tänkte på. När jag dött hämtade min son min själ och min kropp till himlen. Där blev jag krönt till himla drottning. Maria Regina Celi.